Då ska vi se. Kyckling. Gurka. 5 kronor stycket. Ja. Kort bara. Vad skulle du ta för läsken? Är det sån här... det lönar sig i veckan? Ja, just det. 3 för 33 kronor ska jag säga. Okej. Förlåt, jag störde. Jag vet att du har slutat med reklam. Ja, just det. Hej då. Okej, då kör vi igen. Vill du också bli kvitt dina hemorrojder? Gör som jag. Använd hemorrojder.